Wrapped up, so consumed by all this hurt. If you ask me, don't know where to start. Came to you with a broken faith, gave me more than a hand to hold. Caught before I hit the ground, tell me I'm safe, you got me now. Would you take the wheel if I lose control? If I'm lying here, will you take me home? Could you take care of a broken soul? Will you hold me now, or will you take me home? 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 You said space will make it better and time will make it heal. Won't be lost forever, and soon I wouldn't feel like I'm haunted. Oh, falling. You said space will make it better, and time will make it heal. I won't be lost forever, and soon I wouldn't feel like I'm haunted. Oh, falling. Yeah. Could you take care of a broken? Take me home. Valda delar av juryn ställer sig upp. Bianca, vad säger du? Alltså, oh my god. Jag vet att man inte får slänga med det här ordet så där bara. Men du är världsklass för mig. Alltså, det här låtvalet var perfekt för dig. Du fick fram hela Frida. Det var personligt, så perfekt. Perfekt bra, jag får panik. Och jag älskar att du är så här, alltså kaxig, att du vågar säga att du är bra. För du får göra det, för att du är så pass bra. Bra. I love you! Frida, jag ska ärligt säga, jag har längtat efter att få möta dig och se dig i semifinalen. Bara säga mig en gång. Vi har väldigt många sångare som är väldigt bra under tävling i år. Men du är fullständigt stand-out med din sångröst. Och då ska jag ändå säga en sak sen. Jag satt här som skivbolagsdirektör. Så jag, det här är ändå tredje singeln, vet du varför? Den här Jess Glynn-låten gör fortfarande inte dig rättvisa. Det visar när du gjorde Chandelier Audition. När du får ligga på en stor ton längst upp och bara flyga. Så... ja till dig i finalen för allt guds skull. Och sen fan, då ger du allt. Du ger allt. Det var bara tredje singeln. Frida, I mean, jag pratar så dålig svenska. And I don't know what that extra thing is that makes a star. But you have it. You have that thing. You were spectacular.